Hej och hjärtligt välkomna tillbaka till Skansen och till drop-in-bröllopet. Jag sitter här med Stefan Gaspar och du är präst och har varit präst här idag. Hur har det gått? Hur har det känts? Ja, jag tycker det är så roligt att få hålla vigslar här på Skansen. Det är underbart. Alla är glada. Det är en varm dag. Det är en dag som kräver tålamod. Men det är så mycket lycka och glädje. Och det är så roligt att få viga paren. Jag är ju bröllopssångerska här idag. Och jag snor verkligen en kram av varje brudpar för att få av den där kärleksenergin. Kramar du dina brudpar också? Ja, jag önskar dem lycka till. Det räcker bra. Ja. Hur många har du vigt idag? Cirka 16-17. Cirka. Ja. Och du är inte klar än? Nej, än är det tid kvar. Hur många par är vi uppe i, vet vi det? Över 200 i alla fall. 200-300 till och med. Ja, det är över 200. Vi får se när dagen är slut. Spännande. Är det vissa par som gör lite mer? Man ska säga mer du känner att, oj, de gjorde du kände något extra? Alltså, alla par är rörda på något sätt. Ja. De har sin egen historia, sin egen bakgrund, sin egen berättelse. Ja. Det är ju rörande för dem alla. Och idag går det ju massa snabbare än vad det gör på en vanlig vigsel. Hinner du ändå prata med dem? Jo, det är jag noga med. Jag pratar med dem innan och stämmer av. Hur länge har man känt varandra? Vad har man för tankar om vigsel? Ja. Skillnad, kyrklig vigsel, borgerlig vigsel. Just det. Det är noga. Och sen följer jag ju den vanliga gudstjänstordningen. Just det. Sen blir det naturligtvis lite kortare med att det är inga salmer, det är ingen orgelmusik. Vi får ju höra på skön som här i istället. Ni hör mig bort ända dit. Ja. Så nu hoppas vi att det blir några par till att viga för din del. Blir det rekord då i år? Eller hur många vigde du förra året? Ja, det var fler förra året. Ja. Vi får se, dagen är inte slut. Så följ oss vidare här på skansen.se. Hej så länge.